Ja. Nej, kör bara. Kör. Kör bara. Bra. Var det kul? Ja. Hur djup är snön? En halv meter. Nej, inte riktigt, men den är djup i alla fall. Hur gamla är ni? Jag är 11 och 12. 11 och 12. Och ni kör Yamaha 700 Grizzly? Ja. Med band? Ja. Och det känns? Bra. Bra. Ja. Är det svårt? Ja.